Hallå internet, jag heter Linda Hörnfeldt och det här är tips från influencercoachen. Och idag ska vi prata om vad betyder egentligen den där kissedomen för oss alla andra influencers. Många är ni nog redan som vet det här att Alexandra Nilsson, also known as Kissy, blev dömd av Patent- och marknadsdomstolen i förra veckan för brott mot marknadsföringslagen. Hon har alltså funnits skyldig till att inte annonsmärka tillräckligt i sina inlägg. Det är alltså tre inlägg som har varit föremål för den här rättegången, för den här anmälan, och det är två blogginlägg och ett Instagram-inlägg. Och där blev hon alltså fälld för två av tre inlägg, ett blogginlägg och ett Instagram-inlägg. Så vad kan vi lära oss, vi influencers i branschen, av den här domen? Vad är det för kunskap som vi behöver ta med oss in i vårt dagliga jobb hädanefter? Att annonsmärka längst ner inlägget, det är inte en fullgod annonsmärkning. Alltså det duger inte helt enkelt som annonsmärkning. Utan om du då annonsmärker ett blogginlägg eller ett Instagraminlägg, så ska det alltså annonsmärkas högst upp i inlägget. Och om det är en YouTube-video så räknar jag kallt med att det är först i videon som räknas. Där är det dock oklart fortfarande, därför att det kan ju vara så att man hoppar i en video. Så om du får betalt för att lägga upp YouTube-videos, så skulle jag använda YouTubes inbyggda betalt innehåll annonsmärkning. Då dyker den upp lite då och då i videon, vilket innebär att det faktiskt är så att en tittare har sett det. Vilket inte är säkert ifall man bara säger det i början av videon. Sponsored posts var i det här läget en tillräcklig annonsmärkning, men tänk på att det är ju då anpassat efter Kissys målgrupp och inte nödvändigtvis gäller din målgrupp. Men om du känner att ja, men min målgrupp förstår sponsored posts, då absolut. Eller då sponsrat inlägg på svenska. Det är dock bara uttrycket sponsored post som har faktiskt prövats nu i domstolen. Så att jag skulle fortfarande rekommendera annons, reklam, annonssamarbete eller reklamsamarbete, vilket är det vi rekommenderar i Influencers of Sweden. Enligt marknadsföringslagen så har också förmedlaren och annonsören ett ansvar att den här annonsmärkningen blir av korrekt. I det här fallet så var inte annonsören anmäld, men förmedlaren av det här samarbetet, Torn, var då anmälda. De blev dock inte dömda, därför att domstolen inte ansåg att de hade någon inverkan på hur inlägget utformas, vilket också då innebär annonsmärkningen. Det här är problematiskt av flera anledningar, men främst för att det då kan anses öppet mål för oschyssta förmedlare när inte de behöver ta något ansvar för annonsmärkningen, vilket lägger ännu mer ansvar på oss som influencers att vi behöver ha koll på hur vi ska annonsmärka. Så det är superviktigt att du själv håller koll på att du ska annonsmärka, eftersom att uppenbarligen så anser man inte att förmedlaren har något ansvar i detta. Vad innebär då den här domen rent praktiskt? Betyder det att Alexandra kommer hamna i fängelse eller får en massa böter? Nej, det gör det inte. Utan det här betyder att hon inte får lov att göra den här typen av marknadsföring igen och inte annonsmärka. Det här kan man ju tycka är ganska självklart, eftersom att det inte bara Alexandra som inte får göra reklam utan att annonsmärka, utan det gäller ju alla. Det som är grejen nu är att om hon gör det igen och blir fälld, då kan hon få vite, som det kallas, eller böter upp till 100 000 kronor. Så att här får helt enkelt Alexandra passa sig för att göra det igen, för att det kan bli en dyr historia. Men det som jag säger hela tiden, det är att det är inte på grund av lagen, det ska inte vara den största anledningen, absolut man ska följa lagen, men det ska inte vara den största eller den viktigaste anledningen till att man har annonsmärken, utan det är relationen med dina följare. De måste kunna lita på dig, vare sig det du lägger ut är reklam eller inte, men det måste finnas en transparens där, och det är anledningen till att det är jätteviktigt att annonsmärka. Har du några fler frågor angående den här domen, eller har du en annan åsikt? Lämna jättegärna en kommentar här nedan och glöm inte att prenumerera på kanalen för nästa avsnitt av Tips från Influencercoachen. Jag hoppas att du gillade det här, lämna gärna en tumme upp, så ses vi nästa gång. Ha det så bra!